Välkomna till Storkyrkan och denna serie Befria Bibeln, då jag tittar på kommande söndags bibeltexter och försöker liksom släppa ut dem ur det här staketet av obegriplighet som de ibland har hamnat bakom och fundera över vad kan de här texterna tänkas betyda, i vilket sammanhang har de tillkommit. Och sen i film 2 så funderar jag över hur kan man då predika på den här söndagen över dessa texter. Och nu har vi kommit fram till söndagen före domsöndagen. Och även om gammaltestamentliga texten från Zakaria är intressant så har den ju inte en chans i förhållande till Saltaren 139. Det är ju en av de absolut viktigaste saltarsalmerna och kanske en av de viktigaste texterna i hela Bibeln. Så den bara måste man ju läsa den här dagen. För den är fortfarande inte riktigt känd i den stora allmänhetens minne. Denna saltarsalm som handlar om var är Gud? Ja, far jag högst upp i himmelen så är du där Gud. Gömmer jag mig i dödsrikets mörkaste vrå så är du också där. Lånar jag morgonrånadens vingar och far ytterst i havet vilar jag fortfarande i din hand. Det är ju fantastisk beskrivning av vad som än händer om jag är som allra lyckligast eller som allra mest ångestdriven. Eller som allra mest mitt ute i kaoset. För hav är ju ingen utflykt i skärgården. Hav i Bibeln är ju en symbol för cancer, börskrasch, undergång och kaos. Så lycklig, olycklig eller drabbad av livets motgång. Var jag än är så vilar jag i Guds hand. Och lite längre ner i texten så säger den ju de berömda orden. Mörkret är inte mörkt för dig. I mörkret ser du ljus. Det är också en fantastisk påminnelse för oss. Att om nu Gud ser ett ljus mitt i mörkret kan också jag se ett ljus. Finns det någonting i detta mörker som ändå minner om en fladdrande låga? Och just de här två bitarna ur psalm 139 är ju, kan man säga, grunden för själavården i kyrkan. Vi frågar ju när vi har lyssnat till en människa som lider och berättar om allt hemskt som finns i livet, så är ju inte vår fråga, hur ska du lösa det? Utan jag hör om allt detta hemska. Finns det någonting i ditt liv som är mindre hemskt? Finns det någonting i allt detta mörka som är lite mindre mörkt? Finns det någonting i det svarta som ändå är lite grått? Och med de frågorna så försöker vi ju hjälpa konfidenten att göra som den här texten säger. Att hitta ett litet ljus. Och det lilla ljuset i detta stora mörker behöver absolut inte vara glädje och triumf. Men det är någonting som är lite ljus i alla fall. Och då har vi lite grann kunnat imitera Gud och se ljuset i mörkret. Och alla de som undrar, men varför har Gud övergett mig? Var har Gud tagit vägen nu när hela mitt liv har gått i kras? Ja, då läser vi också psalm 139 och säger, du är kvar i Gud. Så denna text har blivit en fantastisk källa till hopp. Och till tillit. Men då ska vi veta att när den skrevs så är det väldigt mycket som tyder på att dess budskap var precis tvärtom. Att den handlade inte alls om att vi ska liksom känna tillit för att vi vilar i Gud. Utan tittar vi noga på de hebreiska verben så märker vi att det här handlar snarare om att inte kunna gömma sig för Guds blick. Det är alltså en text som är skriven till de som har gjort någonting fel. De som har brutit, de som har skuld
kan inte komma undan. Inte ens om de gömmer sig i dödsrikets mörkaste vrå eller far ytterst i havet, så är Gud också där och kan gripa dem, hålla kvar dem i handen. Och du kan inte ens gömma dig i mörker, för Gud ser i mörkret, ser hur du sitter där med din synd och gömmer dig. Så att det här har liksom varit från början förmodligen en avslöjande text. Att Gud är som en strålkastare som hittar oss var vi än försöker gömma oss. Men idag läser vi den istället som en text om tillit och hopp. Så det är lite spännande. Men den förtjänar ju absolut att läsas. Sen evangelietexten är ju känd, men inte helt självklar att begripa. Det är den som förr hette de 10 fåvitska jungfrurna. Och som handlar om en grupp av unga flickor som ska ta emot en brudgum och vara där och fira. Och sen handlar det om oljan i deras lampor. För några av dem har ju varit förutseende och köpt med sig olja i affären så att de har så det räcker. Och några stycken har inte brytt sig om det. Och sen så är de där på kvällen men inte kommer där någon brudgum inte. Utan tiden går och de blir sömniga och trötta och lamporna slocknar och alla somnar. Och sen mitt i natten då kommer brudgummen och då är oljan ju slut. Men de som hade tänkt och planerat och köpt, de har ju olja på flaska som de kan hälla i sina lampor och tända. Och då får de andra gå till affären och innan de har liksom fått tag i någon nattöppen butik och köpt den där oljan och kommit tillbaka, ja då har ju brudgummen gått in, kalaset har börjat, dörren är stängd och de får inte komma in. Så detta är ju en text som istället handlar om att planera, att vara förutseende och inte lita på att man bara kommer in och att det fixar sig av sig själv i alla fall. Att man inte kan åka snålskjuts på andra. Det här är en väldigt annorlunda text. Och vad kan den tänkas, liksom, vad har den för sorts funktion? Ja, då får vi tänka på att ordet brudgum hjälper oss här. Därför att ordet brudgum har ju använts redan under Gamla testamentet väldigt ofta för en beskrivning av Gud. Och bruden, ja det är Israels folk. Så om nu brudgummen kommer, ja men då är det Gud som kommer. Och om Gud kommer, och jag vet om att det är Gud som kommer, och jag inte bryr mig om att liksom förbereda mig, göra allt jag kan för att välkomna Gud, det vill säga inte ha någon olja i lampan, ja men då har jag egentligen inte brytt mig särskilt mycket. Man skulle kunna säga att den här texten handlar om att om Gud ska bry sig om dig så måste också du bry dig om Gud. Du måste någonstans bejaka din andliga sida. För om du inte gör det, då kommer du aldrig att märka att Gud är där. Gud knackar på din dörr, men om du aldrig lyssnar, då hör du ju inte det. Så jag tänker att den här texten om lamporna och oljan, det är liksom inte i första hand en text om att planera långsiktigt, utan det handlar ju om ett möte mellan två parter där det måste finnas en längtan. Och finns där en längtan, då kommer det här att bli ett möte. Men om den ena parten inte bryr sig, då kommer det inte heller att bli någonting. Så det här är en text egentligen om ansvar. Människans ansvar för sin egen andlighet. Och att vi inte kan förvänta oss att det är Gud som ska ge oss andligheten, utan att vi måste faktiskt arbeta med den och fördjupa vår tro så att vi kan upptäcka det heliga när vi möter det. Så att vi har så två stycken texter den här söndagen före domsöndagen. Den ena säger du måste göra någonting. Och den andra säger, lita på Guds närvaro när livet går sönder. Det är två lite olika sidor. Va? Den ena handlar ganska mycket om att det är Gud som är aktiv. Gud som söker upp och finns.
Och den andra handlar mer om att människan också har ett ansvar för det här gudsmötet. Men vi har gudsmöten i båda texterna. Och frågan är då hur gör man för att förbereda sig? Kanske ska vi fundera på det i nästa film där vi ska titta lite grann på hur man kan predika denna söndagen före domsöndagen.